starten. Nu kör vi då. Nu är det ring. Ja, det är fan. Ska vi ha fönstren stängda eller? Ja, tror du det? Eller? Ja. Det var ingen kö alls, det var bara luft. Samma takt som vi gör.
kör upp nu. Jag vet på väg om också. Och en Corvette. Ja, det är en Corvette som kommer direkt efter här. Det är Panamera. Thank you.
semester, vänta.